Men det är klart, det kan ju bli så på matchen. Ja, så är det bra. För, men nu vill man ju lite dåligt på att se vilka övningar för dig och vilka är för dem som ska göra mål. Ja, han var inte riktigt nöjd med det. Nej, men det kan man ju förstå. Nästa jacka! Men det var han som kan vara straff. Det är det. Ja, men ändå. Jag känner lite med en fotboll. Men det är
Come on,
behöver lite att få känna oss på havet. Sen är det de mina frågorna på att det ska gå på en jag tycker ändå min är samma. Så, allt är bra. Ja, jag har det. Jag har nollat på den. Ta. Come on.
Blås! Det var det nu inte mer.
Oh, blood. Oh. Ordning. Ner. Pappa.